Jag tror att det är väldigt viktigt om man ska komma överens att man inte förhandlar eller för diskussionerna offentligt utan att man för dem tillsammans med varandra. Vi hade mycket förtroendefull stämning under mötet. Jag vill behålla den. För frågan, ni får faktiskt beröm från allianspartierna här ute som pratar om en konstruktiv anda. Vad tycker ni om hur de agerar? Det var en konstruktiv anda. Men kan du säga någonting lite mer inom vilka områden? Nej. Nej, vi kommer inte med några kommentarer. Ska vi stå här och höra det här? Tills vi har resultat. Ja. Okay, vad är nästa steg för att komma vidare? Nästa steg är att vi ses på tisdag. Jag tycker att det var ett bra samtal där flera förslag presenterades från oss, så lyfter vi fram då de förslag som vi tidigare har kommunicerat. Dels för att förbättra mottagandet, att man snabbare ska kunna komma till jobb och också hur vi ska kunna införa temporära uppehållstillstånd. Det var förslag som jag lyfter fram för Kristdemokraterna. Vänstern är ju väldigt emot temporära uppehållstillstånd och Socialdemokraterna har varit det tidigare. Vad tror du om chansen att vinna över dem? Ja, det är en akut situation vi står i, så att vi har sagt när vi går in i den här typen av första samtal att vi inte kommer ställa några ultimatum, och det var inte det som vi gjorde heller vid det här mötet och inget annat parti heller för den delen, utan nu är det så att alla förslag måste ligga på bordet och man måste också ta den situation på allvar som vi står inför just nu. Så därför så välkomnar jag det här första samtalet och det kommer följas upp med ett nytt samtal redan på tisdag. Den frågan, kritikerna till tillfälliga uppehållstillstånd säger att det blir svårare för flyktingar att komma in i arbetsmarknaden och det svenska samhället. Vad är ditt moderaternas svar till det? Ja, den skiss vi har på detta, det är ju att man då samtidigt ska göra så att du kan få ett permanent uppehållstillstånd ifall du får arbete. Så att vi bygger in ett incitament, en drivkraft för en enskild att just utbilda sig, komma närmare arbetsmarknaden, skaffa arbete. Så att vi tror att det här kommer vara bra för integrationen. Och de som säger att det leder till mer byråkrati, att det blir mer kostsamt, vad säger du till dem? Ja, det mest kostsamma och byråkratiska, det är ju det vi har idag där många människor inte kommer in på arbetsmarknaden. Och vi lägger det här förslaget och nu när vi har en sån exceptionell situation, vi har så omfattande integrationsproblem, då måste vi tänka nytt. Det här mötet ni har haft idag, det låter som att ni inte har förhandlat utan mer presenterat var ni står någonstans i frågan. Ja, det har varit ett första möte och sen så kommer nya möten att ske här under nästa vecka. Tror du att det behövs fler än ytterligare ett möte? Det låter som att ni har kommit en bit på vägen men att det ändå är ganska långt kvar. Ja, det kommer säkert att bli fler möten här. För Moderaterna hoppas att vi ska kunna få en överenskommelse och en bra överenskommelse. För det är det viktigaste så snart som möjligt.